Hej! Nu på morgonen släppte vi på Railcare vår rapport för det andra kvartalet. En bra rapport som innebar att vi har en väldigt hög omsättning och dessutom en förbättrad rörelsemarginal. Jag tänkte inleda lite kort med att berätta om vår verksamhet. Vi på Railcare vi bedriver verksamheten i huvudsak i 3 olika verksamhetsområden. Vi har dels entreprenad där vi utför spårunderhåll med egenutvecklade maskiner samt att vi i vår liningverksamhet också jobbar med avvattningsåtgärder. Transportverksamheten utför gods och entreprenad och specialtransporter med egna lok och förare. Inom teknik så sker utveckling och transformation av både lok och maskiner samt att vi utför en hel del service och underhåll för externa kunder men även våra egna maskiner. Tittar vi sen på marknaden så ser den väldigt intressant ut just nu på järnvägen. Underhållsskulden har aldrig varit större och behovet av en väl fungerande hållbar järnvägsinfrastruktur är avgörande för svensk industrins konkurrenskraft. Transporterna på järnvägen förutspås samtidigt att öka med 50% fram till 2040. Det innebär att underhållet behöver effektiviseras för att minimera påverkan på trafiken på järnvägen. Medlemskapet i NATO ställer dessutom ökade krav på järnvägens robusthet och tillförlitlighet. Och att järnvägen då är i fokus, det har enkla och naturliga förklaringar. Tittar vi sen på lite highlights från det andra kvartalet så har vi under andra kvartalet etablerat ytterligare 2 röjningslok i beredskap inom det beredskapsuppdrag som vi har för Trafikverket. Det är i Gävle och Ånge som man nu kan se våra helt nya F-lok som är redo att rycka ut. I slutet av oktober etableras uppdragen i Borlänge och sen i januari 2026 påbörjas uppdraget i Hallsberg. Och vi har förutom de här orterna även röjningslok i Nässjö, Älmhult, Långsele, Vännäs, Boden och Kiruna. Och det här innebär nu att vi från och med början på nästa år har totalt 10 lok som vi opererar i Railcare av totalt 14 som finns på marknaden. Tittar vi då sen på rapporten för det andra kvartalet så landade omsättningen på 178 miljoner att jämföra med fjolårets rekordkvartal på 180 miljoner. Och vi levererar totalt sett ett starkt andra kvartal som jag var inne på inledningsvis. Med den här omsättningen är väldigt hög historiskt sett och det är faktiskt vår högsta rörelseresultat någonsin på de här 18 miljonerna för ett andra kvartal. Och då ska man givetvis komma ihåg att vi jämför oss med ett väldigt starkt kvartal i fjol och att vi parallellt med det här utvecklar organisationen för att möjliggöra framtida uppdrag. Omsättningen i entreprenadverksamheten sjönk som väntat om vi inte haft något större entreprenaduppdrag som vi hade i fjol. Men omsättningsökningen i både transport- och tekniksegmenten väger i stort sett upp minskningen i entreprenadverksamheten. Och vi har en bra position inom alla våra verksamhetsområden. Och det stora underhållsbehovet på järnvägen ger stora möjligheter för oss de kommande åren i och med att volymen underhållsåtgärder som har planerats är väldigt hög. Tittar vi sen då på den finansiella utvecklingen för rullande 12 så ser vi det att vi ligger på en nivå med omsättning som är en bit över 600 miljoner. Här ska vi då komma ihåg att de här nya beredskapsuppdragen har vi inlett först i år. Så därför blir det en viss eftersläpning när vi tittar ett helår bakåt. Och detsamma gäller våran operativa rörelseresultat där vi ser att vi nu de här 2 kvartalen ligger på en nivå på strax under 60 miljoner för de senaste rullande 12. Som jag nämnde inledningsvis så har marginalen ökat något under det här kvartalet. Och vi hoppas, och vilket vi också har sagt tidigare, att den här marginalen ska kunna fortsätta öka. Vi har ju som bekant ett mål att vi 2027 ska omsätta 1 miljard med en marginal på 13%. Och det är det vi tar sikte på här och nu. Tittar vi då sen på de olika segmenten och börjar med entreprenad så minskade då som sagt omsättningen till 69 miljoner jämfört med 87 miljoner för kvartalet året innan.
Och det här är ju en minskning med ungefär 20%, och det har helt och fullt i stort sett att göra med att vi hade ett väldigt stort uppdrag i fjol där vi gjorde en del ballastbyte med och hyrde in en hel del entreprenörer för att kunna göra det uppdraget. Så det innebar också att vi vidarefakturerade en hel del resurser till Trafikverket. Tittar vi sen då på vår lineverksamhet så har vi ett bättre år så här långt i år jämfört med i fjol. Och de volymerna fortsätter att vara högre än vad vi hade under föregående år. Så trots att vi minskar omsättningen så pass mycket så har vi ändå ett resultat i nivå med föregående år. Så att beläggningen, egna arbeten är fortsatt väldigt bra. Det vi också har i det affärsområdet är förstås verksamheten i Storbritannien, och där har inte volymerna kommit upp, även om vi hanterar resultatmässigt något bättre i Q2 än i Q1. Men de fasta kostnaderna tynger fortfarande, och som sagt vi jobbar väldigt intensivt med att få armarna runt England och se hur vi ska utveckla den verksamheten in i framtiden. Om vi ska finnas kvar eller hur vi på något sätt kan driva den vidare med en lönsamhet. Tittar vi sen på transportverksamheten så ökade omsättningen med drygt 13% under det andra kvartalet jämfört med samma period i fjol och uppgick till 95 miljoner. Och den här omsättningsökningen beror till stor del på de beredskapskontrakt som påbörjas under året, samt att vi också i år har haft ännu högre volymer med entreprenadtransporter. Rörelseresultatet var något lägre än i fjol, 10 miljoner jämfört med knappt 12. Och vi tyngs fortfarande till viss del av de kostnader som vi nu tar för att verksamheten ska kunna utvecklas och anpassas för nya uppdrag. Och för att vi ska kunna möjliggöra just tillväxten inom transportsegmentet. Avslutningsvis då, om vi tittar på teknik, så ökade omsättningen med 33% under andra kvartalet jämfört med i fjol och uppgick till knappt 37 miljoner mot 27 året innan. Rörelseresultatet var också högre och landade på 2,5 miljoner plus jämfört med en förlust på en knapp miljon året innan. Och här jobbar vi då i Skelleftehamn med att slutmontering av den tredje underhållsmaskinen med el- och batteridrift. Där vi genom strömavtagaren då möjliggör både drift och laddning av batteriet. Och vi planerar att ha maskinen färdigställd i början av det fjärde kvartalet. Och parallellt med det så pågår arbetet med de senaste åren av en Railvac-maskin till Norska Baneservice. Och den hoppas vi kunna ha klar, godkänd och klar under första halvåret nästa år. I Långsele i lokverkstaden så har vi färdigställt ett antal ETCS-installationer under andra kvartalet. Och vi har en hel del projekt som vi jobbar med i Långsele och beläggningen är fortsatt väldigt hög. Tittar vi sen framåt så ligger fokus i tekniksegmentet den närmaste tiden på att färdigställa just den här MPV-maskinen som jag nyss nämnde. Samt att vi utför en del externa uppdrag i verkstäderna både i Skelleftehamn och Långsele. Tittar vi lite längre och långsiktigt så strävar vi efter att utöka vårt erbjudande oavsett om det handlar om nybyggnation, livstidsförlängning eller löpande underhåll. Och vi har också intensifierat vårt försäljningsarbete för att öka andelen externa uppdrag i Skelleftehamn nu när vi har färdigställt bygget av våra egna MPV-maskiner. Transportverksamheten fortsätter att växa och det är mycket tack vare vår höga leveranssäkerhet som är utmärkande i branschen. Och det ger oss goda förhoppningar att kunna erhålla nya transportuppdrag de kommande åren. Och ska vi klara av målen till 2027 med 1 miljard i omsättning och 13% så är nya transportuppdrag nödvändiga för oss. I verksamheten i Storbritannien så har volymerna varit låga. Då har vi pratat om en längre tid och det här har varit så sedan pandemin bröt ut och när Storbritannien också gick ur EU. Och i likhet med den svenska verksamheten så har vi ett ramavtal med Network Rail. Och det här ramavtalet ger oss inga volymgarantier utan det reglerar ersättningen per skift. Nuvarande avtal gick ut den sista juli i år och vi har just nu pågående diskussioner med Network Rail om ett nytt ramavtal.
Och sen diskuterar vi i tillägg till det även andra alternativa upplägg för att säkra en grundvolym i Storbritannien. Och utfallet av de här diskussionerna kommer att vara avgörande för verksamhetens framtid. Och även den här sommaren så har utmaningarna på järnvägen varit stora. Frustrationen växer, inte minst från politiskt håll. Och lägger man då till klimatförändringar som medför snabbare väderomslag och stora nederbördsmängder på sina håll. Och det är faktorer som vi framöver nu kommer måste ta in i beräkningen, både vid underhåll av befintlig infrastruktur men också vid bygget av ny infrastruktur. Och att vi behöver ett effektivt järnvägsunderhåll där både maskinmetod och medarbetare samspelar, det är vi alla överens om. Och vi i Railcare, vi har ett väldigt gott rykte i branschen och förknippas med nytänkande och problemlösning. Och vi gör det vi kan för att ta vårt ansvar för att bidra till en robust och tillförlitlig järnväg. Och med detta så vill jag tacka för intresset för denna presentation. Och vill ni läsa hela presentationen så finns den på vår hemsida www.railcare.se. Tack!